Det är så här man måste göra alltså. Det går åt skogen med alla pandemier och allting. Då får man liksom fixa det själv på något sätt. Men det är ju klart, det är inte att ge sig på alls att det fungerar. Men ja, vi får väl se hur det går med inspelning och sånt. Man får ta det väldigt lugnt på något sätt. Ja, jag låter grabbarna sköta det själv på något sätt. Ja. Ha det gott, hej då.